Du är ganska mystisk. Berätta lite om dig själv. Vem är Sabina Dumba? Jag är 22 år gammal. Jag har väldigt många syskon. Väldigt stor familj. Älskar att sjunga. Jag gillar att göra det för att det är då jag är som gladast. Vad fick du att börja med musik? Musik var nog det enda som jag kände att jag var... Det var där jag gav 100% alltid. Allt annat var lite så här 70%, 50%. Mm. Men jag minns att musiklektionerna var ju absolut de roligaste. Jag var alltid jätteengagerad. Vilket var väldigt tydligt när man sen hade en mattelektion eftersom jag kom att det här var inte lika kul. Och då kände jag, det här ska jag göra. Mm. Vad heter den första låten du skrev? Det kanske hette typ såhär, Boy I Love You eller sånt där. Var handlade det för dig? Vi skrev den låten för att vi ville släppa på alla de här reglerna om vad man måste skriva om. Och så här, jag tror man känner oftast press om att man måste skriva om någonting som betyder väldigt mycket och det ska nå ut till människor. Och så brukar jag tänka, men jag känner så här, men nu leker vi av oss lite. Och sen så, det handlar om någon som jag inte är. Mm. Helt enkelt. Okej, om du fick sjunga duett med en person i hela världen, död eller levande, vem hade du varit? Det är svårt. Gud! Vi ska säga, byt namn då. Varannan sekund. Jag skulle vilja sjunga en duett med James Brown. Jag vet inte om jag skulle ha vågat, men man får ju alltid önska att man vågar. Whitney Houston. Läskigt, men... Nej, gud! Nej, jag stannar där. Okej. Okay. Ja, för alla frågor. Fantastiskt. Tack för att du fick intervjua dig. Tack. Tack. So is it paradise when they won't leave you?